I den här uppgiften så ska jag derivera det här uttrycket, så jag börjar med att skriva y prim. Och så sen derivatan på x upphöjt till 3 är 3x upphöjt till 2. Och derivatan på 5x upphöjt till 2 är 10x, så det blir minus 10 stycken x här. Och så sen har vi derivatan på x som är 1. Så där har vi A-uppgiften. I B tar jag och skriver om det här så att jag får 2 stycken x i kvadrat. Sedan har jag 3x i kvadrat och det är detsamma som 9x i kvadrat. Och så ser jag att jag har 2 stycken x i kvadrat plus 9x i kvadrat. Så funktionen är detsamma som 11 stycken x i kvadrat. Så deriverar jag den. Så y prim är detsamma som 22 stycken x. Sådär. Sedan har jag C-uppgiften. Och då får jag y prim är lika med 0,5 multiplicerat med 3 som är 1,5. Och så e upphöjt till 3x blir oändrat, så det blir e upphöjt till 3 stycken x. Sådär. Sedan har jag D-uppgiften och där har jag y prim. Minus ettan ska komma ner före x:et, så jag får minus 1x. Och ettan brukar man inte skriva, så jag får minus x. Så ska den minska med 1, så blir det minus 2. Sedan här ska det vara en minus etta här. Så då får jag minus ettan som, och så ska det vara minus 1x, va? Minus 1x, sådär. Den här minus ettan, den hoppar ner. Och så har jag ett minustecken där, så det blir minus minus, det blir plus. Och så får jag e, och så sen får jag upphöjt till minus 1x, som är detsamma som minus x. Så där ser derivatan ut i d. Den här d-uppgiften, den kan jag skriva om. Jag kan skriva den på följande sätt. Jag kan skriva den som minus 1 genom x upphöjt till 2. Den här minustecknet säger ju att jag kan skriva det som ett bråktal med x upphöjt till en positiv exponent om jag skriver det som en nämnare. Och så sen har jag då plus här. Och så sen har jag e upphöjt till minus x, så det är samma som 1 genom e upphöjt till x. Så där kan jag också skriva om det är uppgiften. Men båda alternativen är helt korrekta att skriva.